1, 2, hej alla, we are family. Tar jag över, tjenare, tjenare, hej, we are family. Det är vi här i boysen från Ladies Night. Och Ann, jag vet att du är lite besviken på oss. Men alltså, vi är precis inne i slutrepetitionerna här. Och vi har ganska mycket att göra. Men vi hade hellre varit hos er, så är det ska ju gudarna veta. Men, alltså, men om ni, alltså, det var ju askul om ni tog med era polare och kom och kollade någonstans. Kanske Globen eller någon annanstans i Sverige. Helt på. Jag vet att de här kommer... Vill ni hälsa något? Ja, kom till Globen. Vi är här. Vi håller på i 10 veckor. We love you. Hej då. Måns inte.